God morgon folk och välkommen till Mini Metro. Ett fantastiskt litet spel som kommer komma till mobiltelefoner i framtiden. Och detta är Alpha 9D. Och som ni ser på skärmen så kommer vi bygga tunnelbana, vilket är fantastiskt enligt ett så här litet elschema stil slops. Jag vet inte vad man kan kalla det. Det är en sån här grej som man har när man åker med kollektivtrafik i Sverige. Och nu står det som en text där uppe. Jag har kört sedan Alpha 7 och det har hänt en jäkla massa saker sedan dess. Tidigare var man i London, nu verkar man vara på Manhattan i New York, tror jag det ska föreställa bakgrunden här nu. Och det blå är vatten och det typ turkoslila är typ mark, tänker mig. Som ni ser så drar man bara streck egentligen. Det är väldigt enkelt och det här kommer komma till mobiler i framtiden. Och det är ett fantastiskt litet, jag har ingen aning hur, det finns inget ljud heller. Så njut av en inspelning från när jag åker tåg i bakgrunden. Det är kvalitet, känner jag mig en gång. Här nere till höger så ser ni antalet siffror. Och det är just så här, gud, jag insåg att jag har kört upp två trianglar på rad. Hur som helst. Här har ni siffror och det är antalet människor vi har kört. Vi har kört 11 människor hittills. På en vecka färre upp av en klocka. Om man trycker på den så blir det paus. Trycker man igen så blir det liksom framåt igen. Och när veckan är slut kommer vi få olika uppgraderingar. Så vi kan se till vänster vad har för någonting. Och under tiden som spelet fortgår så kommer liksom staden bli större och större och större. Och vi kommer behöva bygga fler och fler linjer. Och försöka överleva bäst vi kan. Wow. Så du ser uppe vid varje stad här förut. Som är triangel, fyrkant, triangel, ring, ring och allt det där. Så är det små svarta saker. Och de ska åka överallt så ni ser... Exempelvis nu ser vi kan åka där. Här har vi två cirklar som åker med den här röda vagnen. Och de går inte av här för att här är startriangel. Utan de kommer gå av här uppe som är startcirkel. Och den kommer åka runt här. Och är det säg någon som, nu hatar jag någon linje som saknar något. Jo här, om någon på gröna linjen här exempelvis vill åka till start fyrkant, så måste de byta här startriangel. Så du ser, det står en fyrkant där. Och han kommer förmodligen åka med den här röda vagnen hela vägen runt innan den kommer dit. Genialt planerat kan tilläggas, nästan bättre än i Göteborg. Och det här spelet är gratis för stunden och det kommer förmodligen vara gratis fram tills det släpps någon gång i framtiden. Och jag kan varmt rekommendera er att köra detta för att det är ett suveränt sätt att spendera tiden på utan något bättre att göra. Det där är nog den bästa svängen jag någonsin sett. Tänk på att du bor i starttriangeln och tänker att jag vill till startcirkel här borta, inte den utan oj, nu blir det en ny vecka så vi ska välja någonting nytt. Vi väljer plattformboost, vilket gör att vi kan stå lite fler människor på plattformarna utan att saken havererar. Man får game over om en station blir överbelamrad med folk. Ponera i vilket fall att du bor här då, ska till stad triangel. Och så måste du kan promenera här på 10 minuter eller åka den här cirkeln runt. Wow. Kalla fakta ringer ganska snart angående mutbrott. Eftersom stad cirkel här borta vill att vi ska bygga en... extra linje till dem. Så där, kolla nu. Oj då, där fick de någon timme förbi. Vänta nu, det är en sträcka där. That's weird. Jaha, men betyder det sträckare kanske att den... Om den är sträckad där kanske så betyder det kanske att den inte stannar. Det är begåvat. Jag ska inte ha den här. Det var en dum idé att sätta ut den där. Jag har märkt att det har blivit mycket lättare det här spelet nu sen de donade runt lite. Sagt, i Alpha 8 så typ rymde en vagn 4 resenärer. Vilket var fucking omöjligt att försöka köra någonting. Och i Alpha 7 så drog det typ 8. Men det var massa andra problem. Typ att det gick jättesakta under vatten och så här skit. Men det har hänt en massa saker sedan dess. Och jag kan säga att jag är väldigt stort fan av den senaste versionen. Eftersom att nu har jag äntligen lyckats bygga typ sådana här städer som lyckas köra 600 pers innan allting havererar och går sönder. Och dessutom har jag också insett att man kan pausa och så det drar om en linje. Om vi inte vill ha den gröna här längre så kan man bara pausa. Och så radera bort hela den gröna så. Och så ritar vi om den kanske på det här. Alltså, vi väntar sig en grön har upphört att existera också. Tror jag, eller kan vi rida det nu? Måste vänta sig en upphört att existera. Så där kommer den gröna försvinna. Så borta, och nu kan vi ta och dra en ny grön linje här nu. Som ni ser är lite mer begåvad dragen än den förra. Så gjorde den här härliga, nästan fullkomligt störda svängen av någon dum anledning. Förstår inte vilken idiot som prädade upp det där. Det är korkat som stryk. Länk i beskrivningen om du spelar spelet för övrigt. Och länk i beskrivningen om du vill lyssna på när jag åker tåg mer. Wow! Det kommer troligtvis inte finnas i beskrivningen, kan tilläggas. Och allt eftersom spelet fortgår som sagt så kommer den zooma ut mer och mer och fler städer kommer dyka upp under hela spelet. Alltså det går rätt bra nu för övrigt. Normalt brukar hända att man har en så här stor cirkel och så blir det för mycket människor. Typ på ena sidan så ska till andra sidan cirkeln och den här måste åka runt hela tiden. Eller som hände mig, jag tror typ 10 minuter sedan jag körde spelet, så hade jag två städer som låg precis bredvid varandra, som exempelvis den här cirkeln och triangeln för röda linjen. Och då blev den röda vagnen alltid full vid triangeln, vilket gjorde att ingen åkte från stad cirkel, gick inte för att
som sagt, varenda människa som gick på här gjorde att den här blev full. Så att, fullt att vi kan köpa en ny tunnel, vi kan köpa två stycken tunnlar till under vatten, men jag har inga planer på att bygga någonting, så vi bygger en till railcar. Vilket att innebär att vi kan göra, kolla här, det här är någonting jag inte gjort på länge. Jag ska försöka förklara och spela samtidigt. Det vi kan göra nu när vi köpte den här railcaren är att vi antingen bygger en ny linje som blå linje rakt över vägen över där, eller, och det här går inte att ångra sig tillägga, så det är ingen jättebra idé, ta den här och så placerar den över en linje som ser ut den här rosa, ja, den här vägen, då får ni två stycken vagnar som åker, och sen Alpha 9D i alla fall, så kan bara två vagnar åka fritt på en sträcka samtidigt. Och wow, kolla här nu, gröna linjen har för mycket att göra, vilket innebär att vi gör sådär, bort och så där får den stanna, och så gör vi blå linjen uppehållningen här borta, och så gör vi kanske att den gröna åker där också. Om man vill ska man vara begåvad och tänka att okej, den här staden har väldigt många triangel och fyrkanter, vilket innebär att det passar rätt bra. Jag ska ta drömmen här lite så att den du ska åka upp dit, så att den gröna kanske åker en cirkel runt här istället, men jag behöver en till linje som går bara över vattnet, så va, bara för att det kommer alltid behövas någon som åker över vattnet. Du känns pointless i vilket fall. Det är där. Jag måste kunna göra något med begåvat. Jag har också kommit fler städer borta. Vad var du på att säga igen? Jo! Sen Alpha 9D så kan man ha två vagnar som åker fritt runt i, på en linje. Lägger du till tre stycken så kommer förmodligen en vagn få liksom två stycken delar. Man säger, en vagn får två vagnar på sig, om du förstår vad jag menar där. Hoppas det väl. Det där är en dum idé, för det kommer ta tid, vilket innebär att de ska gå sönder. Men jag kommer i alla fall försöka köra den här varianten att jag ska ha små egna linjer och sen på något sätt försöka få dem sammanlänkade överallt. Någonting nytt i den här versionen för att det är någonting de kallar för en interchange. Och en interchange, som ni förstår, är en stad där alla människor kan byta jättemycket mot varandra. De klarar 18 resenärer. Ni förstår vilken stor stad det är. Jag ska sluta prata som någon form av Kalla fakta reporter. Det här är pointless. Sen ser det här nu. De ska till stad. Okej, det där fungerar sig. Den gröna skulle till stad rund och den åkte mycket riktigt till stad rund också. Men säg att de här skulle till någon annan stad efteråt. Hade ingen gått på här. Vilket de inte gör ändå, ser ni väl. Okej, nu har jag ett problem. Okej, vi kan göra så här. Till railcar. För det, vi ska upp hit. Och drar vi den här upp där så... Nej. Kan göra det här, men det ser också helt sjukt ut. Jag ingen av det som avgör för det, utan det är mycket människor som åker från vissa städer. Så att säga, här är jättemycket som åker från den här runda och den där uppe. Medan liksom här nere är väldigt lugnt. Ingen som åker. Inte suburb. Så vi ska förmodligen försöka fokusera på mitten. Du, om jag skulle göra den här runda, röda hela vägen runt här. Och sen så gör jag typ som en stjärna i mitten. Okej, du åker i stort sett redan genom den staden, så jag kan stanna där också. Och så gör man allt det där. Vi testar det. Paus. Sådär. Och så... Jag behöver pausa för det här. Jag tänker efter. Okej, vi har en orange linje att göra. Vilket är jättefint i den här färgen. Bort med dig. Min telefon har dåligt batteri. Apparently. Wow, det är två videoklipp på rad där min telefon har gjort en... har gjort en liten, hur man kan kalla det, en vink in. Naja. Vi kan till och med så här att den gröna åker upp dit. That's nice. För det är bara att här kommer vi förmodligen stöta på det som jag nyss poängterade med att den lastar människor här men inte dit. Det är ett problem. Okej, de här vill i huvudsak åka till fyrkant och triangel, vilket innebär att de kommer gå av här. Från den röda alltså. Och det innebär att den här inte kommer ha jättemycket människor som kommer kunna gå på tåget där. Det här är svårt. Egentligen kanske var bättre att göra två separata linjer. En som går där och sen en som går utanför där. Vi testar att göra det istället. Vi skiter i det som jag tänkte från början. Bort med dig. Oj, vad bra. Nu kommer det en stad där uppe också, vilket gör det ännu bättre. Och så gör vi en orange linje som går runt här. Och så tar vi bort den gröna som bara gick igenom staden, så får du stanna där. Okej, det där ser fel ut. Jag hade tänkt att det kunde gå så här liksom jämnt med på något fint sätt, men nej, det vill inte verkligheten med mig idag. Vi ska testa och försöka göra det här en gång till. Bort med dig där, så. Så där. Och så försöker vi dra den på nytt. Ner. Okej, bra, nu är den röda på rätt väg. Nu ska vi ta bort den orangea. Nej, det blev fel. Det här var svårt. Det ser rätt bra ut nu i och för sig. Vi börjar om. Så, nu där.
Nu så, perfekt. Nu har dock den röda kopplat loss av en anledning. Så, kolla vad fint. Nu går de liksom i varandra och motsol dessutom. Vilket är säkert skitbra. Låt oss se, vi har en start plus någonstans. Just det var den där uppe. Och många här vill till plus så de kan gå dit för att komma till plus. Vilket är jättebra. Det ser rätt bra ut. Om vi skulle vilja kan vi i framtiden någon som går rätt över här bara. Vilket kommer förmodligen vara succé bland kidsen känner jag mig en gång här. För att då kan de åka från rund till fyrkant till triangel. Vilket är de populäraste städerna som finns. I alla fall så tror den här. Och eftersom det här är viktigt också. Om jag gör ett streck så går raka vägen här över. Så ska vi så där. Det här är bara det här är liksom de som samlar ihop packet i förorten får komma in. Men jag är en snett över det här så kommer ju den tack så mycket. Så kommer ju den här cirkeln att bli mycket tommare och så kommer den röda kunna hantera den här cirkeln mycket bättre. Wow, jag borde sätta namn på städer egentligen. En gång vilka skulle jag välja. Den fyrkanten här mitten är väldigt viktig och en knutpunkt så att säga, men det är ändå ingen som bryr sig om den. Linjen kan inte korsas heller. Så jag skulle vilja göra typ den här gula rakvägen över där utan att stanna i fyrkant. Så går inte det. Bara för att factor I know, det är väl någonting att det kan krocka i luften eller något sådär. Och herregud, det har gått en längre tid än vad tror du skulle göra. Vi har fått en grej här nere, vi kan ta gul på den. Så får den röra liksom vara kvar i mitten och inte överblastas. Och det ser rätt lugnt ut. Nice, jag kan till och med så här. Oink. Jag vet inte varför det skulle vara bra på något sätt. Men det kan vara fint, då kan de som vill plus säkert åka via gul ner hit också. Och det kommer nog hända här nu. Kolla här nu. Kommer plus gav här. Kommer plus gav här. Ja, plus kommer gav här. Så kommer den förmodligen åka ner med den gula dit. Och sen så kommer den ta den lila hela vägen upp dit. Och det kan man inte skylla på mig för dålig planering. Puckon. Hur går det för alla? Den gröna åker bara rakt emellan här. Över det fucking pointless utan dess lik. Vi testar att göra den här på den. Så har vi som ett stort centrum här nere som är asbalt. Det är första gången jag har haft fler, typ tre linjer eller fyra som går via en stad. Och det är ju skitcoolt, men samtidigt är det jättedumt känner jag på något sätt här. Över den enkla anledningen att det är ingen som vill hit. Alla vill till plus i det här fallet, men plus är ganska enkel. Har jag några mer linjer att göra? Nej, det har jag inte. Så skulle jag kunna göra att om du går två separata cirklar här ute. Även om det inte finns... Jo, precis, snart kommer vi att behöva det. Vi gör en cirkel som går runt här sen. Och sen så får vi ha den här som går här ner bara. Mellan de tre. Och det är snart söndag så vi kommer kunna bygga en linje till, tror jag. Se, vad kan vi få upp den här så vi kan se hur många linjer vi har gjort. Det kan vi inte någonstans. Yay! Det måste ju... ni såg förut när jag fick linjer att det är många som vet det plus. Herregud, damn. Det här ska vi nog lösa på något sätt. 490 personer vill lyckas frakta vidare ändå. Och det är ingen plattform som är knökfull nu heller. Så att det är nog inga problem. Jag tror den här lösningen i mitten var suverän förutom den gröna vagnen som är helt jäkla poänglös. Jag skulle kunna förlänga den upp till plus i och för sig. Jag gör det så har de liksom en extra vagn och skicka upp ditåt. Det är ju en bra idé. För att här nere klarar sig själva. Här nere har den en stad interchange och tunnel. Wow. Tunnel behöver jag återigen ingen, tror jag det va? Eller? Nej, behöver jag inte. Interchange är bra. Vi har den utfallat. När en stad blir fullbelamrad då kan jag bara smacka ner interchangen där. Och så kommer det jättebra. Okej, det kommer upp en mus på skärmen. Jag förmodar väl att det är... Aha, okej, jag skriver en guide på hur man använder interchangen. Jag vet, tack. Man drar den bara och lägger den på en stad. Så. Okej, den vill så lägga den där. Nej, vi ska inte lägga den där. Inte nu i alla fall. Jag har inte byggt alla så går det. Vi har blå, grön. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Är det alla? Nej då, om det är alla så har problem. För nu ser jag att det börjar dyka upp rätt mycket människor här nere som vill åka med den här. Och det här är inte bra. Ni ser, den här lila kommer ta upp mängder av plus här nu. Kommer åka och inte ta upp en enda jäkel hela vägen upp dit. Det är dumt. Mycket dumt. Så vi ska pausa och vi ska dra om lite skit här nu. Det är gul, du försvinner tyvärr. Lila, du försvinner till stor del. Och gul, du kommer få den här. Okej, vi ska vänta tills de har gått färdigt. Se, grön har tagit rätt mycket. Och faktum, det var stjärnor upp också nu. Ajda, det var inte bra. Det här var inte bra. Så kan jag bygga gul nu? Bra, nu bygger vi gul. Vadå, ingen tunnelfri? Jag visste en... Fuck, jag har ingen tunnelfri. Aj då. Vi får göra så här så länge. Det var ingen bra idé alls. Och så får vi dra ner den röda eller någonting där. Och dra upp den orangea dit upp. Ah, det här är inte bra. Det här är inte bra. Och fuck, vänta. Åh, interchange. Woo! Kolla här nu. Kolla om Marcus använder sin magin. Blir den stor. Och så får den plats för mycket fler människor. På något sätt. Men det här var inte bra ändå. Hur skulle jag lösa detta? Jag skulle göra en jättefin grej. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle göra. Men jag har fått fler tunnlar i alla fall. Men de klarar sig rätt... Oh, fuck.
Blå kommer ha kul. Kom igen nu. Oj. Så. Nej, varför? Okej då. Varna för någonting, ingen har vad. Och vi, du gul kan inte extra knäcka heller, för du har inte fler tunnlar att bygga. Och vi har enorma problem här. Oj då, vi har enorma problem. Det man kan göra i sådana tillfällen är att man tar bort alla linjer. Och så tar man och börjar göra nya liksom sträckningar om man så vill. Men hur bra klarar det sig här? Den blå verkar kunna skicka folk runt i en ring utan problem. Det enda problemet är några som vill till plus. Och den gröna har... Vi gör så här. Grön bort. Och så tar vi och sätter grön. Eftersom den nu har en tunnel frigjord. Så gör vi att vi sätter den raka vägen där över. Och fuck vad är det? Grön vill åka dit ner. Kom igen nu. Skynda på grön. Skynda på grön. Skynda på grön. Skynda på grön. Kom igen nu. Kom igen nu grön. Kom igen nu grön. Hjälp till nu lila. Hjälp till lila. Kom igen nu. Grön. Tum. Men nu. Om du tummar och lastar. Det hjälper inte någonting. Kom igen nu. Oh fuck. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Eller? Vänta nu, vad händer nu? Nej, den går åt satan. 651 resenärer. Länk i beskrivningen för att spela spelet själv. Ladda ner det till Windows, Ubuntu, allt möjligt i ett spel i Unity. Så det funkar suveränt. Och det kommer komma ut på förmodligen... Du kan föreställa dig om du vill betala. $3.50 eller någonting tror jag det kostar. Vilket är säkert värt det. All möjlig plattform och suveränt... Bra på alla nivåer. Vi ses en gång snart igen. Ciao! Hallå på er och tack för att ni orkar kolla igenom hela Minimetro trots att det var helt oredigerad. Och vi får se om jag fortsätter med sådana videoklipp i framtiden. Ni får se vad ni tycker om detta. Hur som helst, längst där i skärmen ser ni 3 stycken videoklipp. Klicka på någon av dem för att gå vidare och kolla på någonting annat jag sysslar med. Ingen av dem faller i smaken. Gå till kanalsidan, klicka någonting där. Det finns typ 80 videoklipp eller någonting. Så ni kan välja och vraka bland lite gammalt eller lite nytt. Längst åt höger finns det länk, inte länk, men hur som helst, det finns det Twitter-uppgifter och även en telefonsvararnummer så ni ska ringa till och tala in någonting kul. Så ska vi se ifall jag igen gör någonting skoj med det och vill prenumerera. Finns det en länk under videon på YouTube-sidan. Tack för idag, ciao!